Slutar du aldrig att fråga? Nej. Jag slutar aldrig. Upp till sitter herran, han är ganska fjärran. Men din broder Satan möter du på gatan. Vad har du gjort av min fru? Nu blir det där blåturas general! På käften, så att du inte ens kan göra dina konster för turkar och kannibaler. Pesten, den svarta döden, hemsökte Europa vid mitten av 1300-talet. Den härjar också i Sverige när riddaren Antonius Block är på hemväg från ett korståg. En gång drog han ut till det heliga landet som en trosviss ung krigare. Nu återvänder han, plågad av tvivel och ovisshet. Skulle det inte finnas någon gud? Den tanken är honom outhärdlig. Trying to make it feel my life. Trying to make it feel my life on my own. Quit the job, play my own. Another time, I got close to the door. You gonna tell your brother, whoa, what you gonna tell your father? I don't know what you gonna tell your mother. Everybody be gonna get dressed. Not afraid of trembling power. Feel your heart, your soul, the touch of your eyes. It's hard, it's not possible. I don't know what you think, just stick around. You gonna tell your brother, what you gonna tell your father about her? I don't know what you gonna tell your mother, but everybody, we're gonna get dressed. Shaping me up, Is that it? Should we finish? No, that was like more. There's more. There's more? Everyone, big finish. We're gonna get It's still in the